Missa inte Tomens egna tröja på pandai.se. Tror ni på UFOn eller? Det borde ni göra, för där finns ett. Alltså, UFO betyder ju egentligen unidentified flying object. Alltså oidentifierat flygande, oidentifierbart, oidentifierbart flygande objekt. Ja, så att egentligen är alla saker man inte riktigt vet vad det är som flyger i luften, så är det ett UFO. Och idag ska vi spela ett spel som heter UFO Simulator. Jag vet dock inte riktigt vad det går. Vänta, här står det en person. Okej, vi kan klicka på henne. Hallå? Okej, så mitt UFO ska fånga upp henne där i. Åh nej, vad brutalt. Okej, bye bye. Vi ses upp i UFOt sen. Yes, yes. Okej, då fick vi lite pengar på det också. Här kan vi öppna en kista. Kom igen nu. Gör vi något bra? 300 kronor. Okej, så tydligen behöver vi 1000 kronor för att komma in på nästa zon. Jag är ledsen, mannen, men jag måste suga upp det i mitt UFO. Pengar. Så då är frågan, varför har jag glasögon på mig också? Det känns som att jag får massa grejer på. Varför då? Okej, det här är så konstigt. Men vi kollar om vi kan uppgradera vårt UFO här. Wait, vi har två UFO nu. Då borde det rent tekniskt gå dubbelt så... Ej, spring inte bort därifrån. Då borde det tekniskt gå dubbelt så fort alltså. Åh, mina vänner, jag är lite krasslig idag. Är det många av er som är krassliga också? Jag känner mig lite seg. Så ursäkta om jag inte är riktigt lika energifylld. Ni vet... Okej, det orkar jag inte riktigt vara idag. Boom, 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 bam, bing. Ey, yo, försök inte springa härifrån. Mina UFOn ska suga upp dig här snabbis. Oh yeah, ge mig pengar. Det har nog blivit dags för oss att köpa vårt första pet. What, skojar du med mig? Vi har vårt första pet och det var en legendary. Nice into. Okej, så då köttar vi på här. Åh nej, stackars kvinna. Hon har inte en aning om att hon kommer bli bortförd av massa aliens. Men vänta nu, vi kan faktiskt komma in till nästa zon. Yes, boom. Eller vänta nu, den här zonen är typ exakt likadan. Jag menar, vanligtvis brukar det vara typ något nytt roligt i varje zon. Men inte här tydligen. Okej, då kör vi igång. Ej, förlåt Camilla. Förlåt, jag måste ha pengar. Det är därför jag skänker bort dig till alla UFOn. Och vi behöver 50 000 för att komma in här. Ge mig pengar. Boink. Åh, vi kan öppna en till kista här. Vi kan ta det lugnt, det kommer inte göra ont. Bara lite. Åh nej, hej då. Tack för pengarna. What? Vänta nu. Vänta. Vad hände där? Varför har vi 450 000 kronor helt plötsligt? Okej. Vänta nu. De här olika stjärnor. Hon har massa grön. What? Det går jättebra ju. Nu vet jag varför. Kolla de här grejerna jag har fått. Jag tror att det är de grejerna som gör att vi kan få så mycket pengar just nu. Så de här personerna, ser du, den här personen har ett par solglasögon på sig. Betyder det då att jag får solglasögon? Ja, det var det. De ramlade ut där. Wow, vad coolt. Så det betyder att man kan gå runt och kolla på alla personer här. Vem har liksom rara saker? Saker man gärna skulle vilja ha. Du har typ sjögräs i ditt hår. Ursäkta, jag skulle jättegärna vilja ha ditt sjögräs. Jag känner mig så brutal. Men vi behöver det, mina vänner. För vi behöver 2 miljoner kronor för att komma in till nästa zon. Åh nej, hon bara står där, stackaren. Så då ska vi se. Då borde hennes sjögräs ramla ner. Japp, det gjorde det. Det var ingen sjögräs förresten. Det var en kaktus, tror jag. Åh, jag har ni mitt hår nu. Och då kan vi öppna upp den här zonen. Bye. Wow, då kommer vi in till staden. Nice doodle. Och jag ser redan att vi behöver 50 miljoner för att ta oss in till nästa zon. What? Okej. Det här är så coolt. Vi behöver bara göra en grej. Och det är om jag kanske ska köpa till någon pet. Och vi har inte riktigt råd. Vi tar och fångar upp några mer schyssta personer här. Jag menar, så vi får råd att köpa ett nytt pet. Farväl! Okej, nu har jag faktiskt råd att köpa den här. Kom igen nu, ge mig någonting bra! Ja, en till! Rare! Yes! Vi fick en rare! En anka. Okej. Det är bättre än ingenting, antar jag. Boom, då har vi två djur. Men jag skulle faktiskt vilja uppgradera mina UFOn. För de är fortfarande typ basic UFOna. Och jag har inte sett att man kan göra det någonstans. Förutom i början. Okej, vi tar och köper bästa... vänta, vi lägger till UFO nu, tror jag. Hur många har vi? Wow, vi har 4 UFOn! Vi tar och max uppgraderar allting. Oh my god, det här kommer bli så... ursäkta. Jag behöver ta upp dig. Sorry. Okej, då springer vi tillbaka till staden. Vänta nu. Den där hatten vill jag attackera. Nej. Han var så hårt ofad. Kolla, där ligger hatten. Nice doodle. All right, Tommy är back in business. Wow, nu går det så fort. Alltså, det här är jättegalet. Jag vet hur mycket pengar vi får. Typ 10 miljoner på en gång. Okej. Så om vi sätter 2 på den och 2 på den, då kan de dela upp sig. Kolla. Samarbete. Kolla min snygga lilla fluga där.
Jo, vi har redan 72 miljoner. Okej, det är snacka. Wow! Nu har jag det. Mina vänner, hon är galen. Det där var min flickvän. Och jag har varit ihop med henne i över 10 år. Nu börjar jag ifrågasätta min existens. Men det ska jag inte göra. Låt oss fortsätta! Och det gör vi genom att öppna den här zonen. Så vi glider in här och har allmän gött. Bum, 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 bum. Okej, alla UFO på henne. Okej, jag vet, det är ganska taskigt. Men det där är något du får ta om du har valt att vara en NPC i ett spel. Hallå? Vänta nu, vi kan köpa ett nytt pet här. Det vill jag göra. Så vi behöver ett nytt pet för att komma in här. Vi behöver 1 biljon. Åh nej. Fast kolla där borta, mina vänner. Det verkar vara värsta shoppinggatan där. Ursäkta, skulle du kunna bli ofadden? Jag skulle verkligen behöva dina pengar. Typ nu. Tack. Okej, vi köper 3 stycken pets på en. Åh nej, det kan jag inte. Vi köper 1 pet åt gången. Okej, kom igen nu. Ge mig så bra. En rare, snälla. Okej. Vi köper 1 till. Och den här gången vill jag ha något bra. Du skulle kunna bli en nej. Okej, 1 till. Kom igen nu. Rackars bananer. 1 sista. Så jag har faktiskt rum med 2 till. Ja. Nej. Rackars bananer. Sista. Kom igen nu. En till. Nej, det var en legendary på nästa. Okej, vi fick en rare i alla fall. Lätt värt. Okej, nu finns det bara en sak att göra, mina vänner. Och det är att vi måste köta på nu. Vi ska få 1 biljon kronor. Så vi slänger ut våra UFO:n här. Vi suger upp lite människor. Bla bla bla. Som vi brukar göra varje dag. Vi kommer få så mycket pengar av den här. Kom igen med mig. Vi kan nu komma in i nästa zon. Jag sög just upp den här personens kompis. Men hon saknade henne så mycket. Så jag suger upp henne också i det här UFO:t. Nu får jag äntligen träffa din kompis. Wow. Vi tar dem. Nu går vi hit. Boom. Vi uppgraderar. Vi köper nya zonen. Yay. Ej, du har en tomtemössa på dig. Det var rätt snygg faktiskt. Så. Vi behöver 10 biljoner för att komma nästa zon. Och mina UFO är inte jättebra. Så vi ska suga upp den här killen. Sen ska vi uppgradera våra UFO. Yes, det är färdigt, mina vänner. Vi ska se, jag fick 4,5 biljoner för det där. Så, jag tänkte inte jag skulle spendera dem direkt, utan vi ska uppgradera UFO:t som jag sa. Wow, kolla vilken cool färg det är på de här nu. Så vi ska se nu, förut tog det typ super lång tid att ta en sån här. Vi ska se hur lång tid det tar nu. What? Skojar du med mig? Det där är helt galet. Vänta nu, då kan vi uppgradera lite till. Okej, så enligt mina kalkyleringar så behöver vi bara plocka upp 2 styckna personer här. Oh yeah. What? Så nu har vi 22 biljoner och då kan vi öppna här och gå in i nästa värld. Ur vägen! Mitt namn är Tommy och jag är härskaren över det här stället. Jag har med mig 4 kamrater. 4 UFO:n. Eller ja, 1 UFO med mig själv. Jag känner mig lite puckad ibland. Tjena mannen. Skulle du vilja åka med på en liten UFO-resa? Ni fattar vad jag menar. Du kan ta det lugnt. Du kan ta det lugnt. 50 miljoner. Okej, det borde gå fort. Boom! Nästa zon är öppnad. Det kan inte gå så mycket bättre, mina vänner. Och kolla, jag har fått vingar också. Det här är så bra. Vänta 13 sekunder här nu. Va? Tre stycken aliens behöver vi. Vänta, va? Det är inte pengar längre. 1 triljon är lika med 1 alien. Det betyder att vi behöver 3 triljoner. Det är för att du måste rebirtha, mina vänner. Okej, mina vänner, det verkar som att du måste rebirthas för att komma fram här. Jag är inte säker. Men det betyder också att vi typ har kommit max level vad det gäller vanliga spelet. Vi måste nu komma in på den andra valutan. Tusen tack för att du kollade på den här videon i alla fall. Tack så mycket för att du förstår mig och att jag är lite krasslig idag. Jag ska försöka krya på mig nu. Så ses vi snart igen. Ha det fint. Hej då.